Hei tid, så det atter her ved en nødvendig parte av Gjerstamål. Og vi i tru her. Det Anja som tekniker i Tjåkon og stendt for opptøkene. Og så det Paul Fere, og så Kjolver, Daniel Adol Jakobsen. Og som sagt så det her Gjerstamål. Og tog byrje alltid vi spyrja Paul hva det Herren har lagt og hans hjerte og idé. Ja, det var i Tjaramorg. Så skulle jeg til en oppgave, og så Arne Fjord, så får han vimmer og tjokk noen det som sagt om etter det som Salomon sier og i det siste kapitlet og i årtakene. Ja. Og til nok snakk årsøyen, jeg var nirre, og jeg skulle vera en sonnebagen i Skålund det alltid og ikke Skålund det, samkommet her. Det ikke lengt fra i Gosser. Ja, og ta var det på samme måte at han kom lesen, vi hesen som Salomon skriver og i årtaket noe antredd. For han skriver årtaket. Ja. Da stender jo første kapittel i utskriften her, da. Men her det akkurat firmaer som han nevner seg Lemuel. Så til han begynner kapittel vil jeg si at det år Lemuels kongs. Det med hvor hans sier, ta en amen til han. Og dette her livande gjør det øyne nøgt som i samband med Salomon. Så man kan ikke se å kunne oppleva det som Salman upplevde att han var onkor och Herren att han skulle ha konkor. Och han ber om att få näka som lycka i god, ja. Och han fick det allt och han fick mer rätt. Han fick också det som inte ber om. Ja. Och där kunde vi kanske komma till sånt men här det år Lemuels kongs. Ta och i mover han så säger ta en amen till. Og med vår hjärsta vita vid det är otroligt att det var skolt tog jag att Paulus skriver i förra Thessalonikerbrevet 2:21 att det var av hjärtans kärlek att tycka inte bara att ge tyckon evangelium gods men akkurat egna liv i så tog det var någon kärer. Och ta omtala en gods kärlek till sina medmänniskor. Och kärer alltså. Och så säger han hur han är mittlen dig. Och Jesus ner som han skriver här, va? Och han nämner det här att inte bara göra det kun inte bara men att göra det kun också egna liv i. Alltså tycker också liv alltså. Ja. Och så ser man bara så vi alltså en mövor oj. Du kan bara läsa det hvis du har det här. Ja, kvar kapitel var det då? Det 2:21 i den här lagen. Ja. Ja. Nettopp. Han säger här, ja, hade sagt att är från människan. Kvar från tickon eller från öron. Tog vi som apostlar Kristus har välkomna kraft är. Ja. Nej, vi var milder mellan tickare. Eins och mover och i flövar bötensynne vid bröstet. Ja. Så vær til okken av hjertens kærlega til tikkere, glede at djeva tikkun, ikke best evangelium gods, men okker ekna lov vi til tid vår varner okken kærer. Ja. Altså at det uttrykk han brukar her, det sutja vi et atter og mamma Salomon. Og jeg trykker til Salomon, altså han skriver bare navnet Lemuel Konkor, altså. Og det Salomon Konkor. Det tycker vi. Ja, det tycker vi alltså. Och så det som mamman säger i öronversen och i årtaken och önträtt. Alltså det bara en mövor hjärta som kan säga hatta som hon säger här. Och i öronversen så hon säger att kvärt skall jag säga vitt här sonor moin. Ja, minns det året. Ja. Kvært sonor lus muns. Och så kvært sonor lyfta moina. Så för en in och i
en 8 vers eller 6 vers her. Og hon anminner han om det som han ikke må. Han må ikke gjøre kvinnen, altså flertall, kraftsøyne, og fer ikke løyre for koma kong. Og i for koma kong. Og han sier vi han ikke sømmer kongen vel, ikke sømmer kongen å drekke vin, og i helder høytungen å drekke sterskan drikk. Og så sier han hvordan det er til å drekke. Du tar å drekke koma til å gløyma hva lov og bodja rett arminga aldra. Og gjev honom sterskan drikk som undergengenær, og honom vin som gonger vi sorg og i salene. Og let han drekka. Og så han gløymer armen og så inn og minnes ikke møy så inn langkor. Og så sier hun, jeg let opp munnen for hinnom maløysa og for å få øtlån hjelpare som rett. Jeg let opp munnen, døm rettførst, og hjelp hinnom armen og fatakka for rett. Kan neka være som så innelig og godt som det med å si. Nej. Altså, det er så gripande. Tøy man selv har ofte en lukkende med så vet man alt det her utan at år. Og det er han minnes nå, han skriver hårdtøst. Ja. Og så sier han det som så er så klassiskt, altså som sånn jeg entertid, utan at du fast inn og i sammenhengen. Men allt som är sagt det händer något till en sammanhang. Ja? Så till en mamma som sitter vid sonen så i någon och använder han och lukar som visar någon löjen när han ska gänka. Som så ger det Arn han för utfrån. Ja. Och så säger hon här 12:e vers. Donaliga kono för finner henne. Menkan mer enn perler hon verdt. Hjärsta mansen har lytra henne, og vinningur trøyter ikke. Og hon gjør noe godt, og han ikke alle det av det jeg skjønner. Og ta igjen, nå sitter jeg og leser et her. Så var David pape til Salman, og så ble han Abigail kona. David. Ja. Hon som var kona till han själva som vi läser om i Fyrre Samuelsbok 25. Ja. Och jag ska inte nästa där vet han nu. Tog lösningen av tog konen. Vi är en så antal man som ankat att vara annan antal. Och att hur han uppbyggde värjarna runt om mannen så här. Det du läser Fyrre Samuelsbok 25. Det är bara så underfullt att du kan inte skjuta något bättre. Just det möt i ögonen mannen som var som han. Akkurat, ja. Det säger något om mammorna i samband med Guds råd och Guds välöjning och Guds hjärtalä och Guds sinnalä och allt det där. Helt otroligt. Och så tidigt som jag har och är så läs lätt att läsa en 2 vers att han säger hjärsta man sender att lytra hem och vinner inte och hon ger honom gott och inte helt alla av det så när hon ser till och hon är som skip och hon fer upp för lösning och hon är vid hova för en äka gör och hon fer och kraftbäntron så är ländarna så och huset henne går väl och lampan henne slaknar inte om nattna. Alltså hon lyser in i salen till Salman en slag av langsel som hon vill ha ska fästa sig in i hans innersta så att han inte fel för skit alltså. Akkurat ja. Omsorganen. Ja. Så. Ja. Och jag vet att det är med det är mamman. Det är mamman bäge som antaliga mamma och som mamma och från naturen hånd alltså. Så ser de där. Ja. Det är alltså och jag tycker att det bor en viss nej i för en enaste mamma hjärta. Ja. Ta och hon ska låta bottnen från sig. Ja. Det gör det. Ja. Och här på inte att hon säger att
at tonliga konung for finna en mänga barn perler om värld. Jarsta mans händerna luter och han och vinningar truter inte. Akkurat, ja. Ja, ja. Alltså det är bara så halt otroligt alltså. Och hvis vi nu hittar efter det är avviska salmon. Så jag vi ta och i 3 kapitel och i 4 kongabok. Här så vi avviska av hesten här som hon här säger. Det är i 3 vers ja. Det stämde det bönlös om David och i 3 vers. Ja, Salma, här vill han nämna Salomon, men Salomon älskar i Herren, så att han gör det efter att han fyrskipan någon, och i David färger hans regive. Ta offrar han och hetsen någon, och brände röjtsen sig här. Alltså, och så framvägs, ja. Ja. Men det tidsas mer och ett tar på en att säga det. Det var inte nog att det var hotis av mamma sinne. Och det var helt inte nog att han yngste av fyllt raven av mamma sinne. Det var helt inte nog att han älskar i Herren. Alla sina hamna. Och här sars de månen och detta kom av tog att i Jörskvaldet skulle tala om detta som ständer i Rombraun och 12 att Reino Lutades Gosterskan för god och färner hetta. När antalliga Gosterskan också för god och färner hetta att bära fram lika med okkara. Ja. Och så lyser han lika med som nu är tøyne och i nöje tøyne som livande som heilagt livande damlet offrat till lika med kött här. Som tror jag Jesus. Ja. Och så säger han att det som David fallfyrde, det som vi kallar kultur. Eller det som vi förrän kallar. Men David eller Salmon? Nej, Salmon. Salmon, ja. Ja. Vi kallar det för Mentan. Inte mentan, men det är rätt annorlunda. Det är kvart. Sivenja. Ja, Sivenja. Ja, Sivenja. Jag sa inte. Och han fattade dask för Sivenja. Inte bara, men han fick så 1000 kronor. Och tajt så läser för 15 Mosebok kapitel. Tar du Sivenja, menar du löse ganska? Ja, alltså Sivenjan och i landet och värt här. Okej. Lite folk, ja. Sivenjan så halten någon är. Vet vi så tjocka vad det är. Och i Galatbraun, va? Ja. Och här så koner som Salmon så fixar. Tar du läser döms 5 Mosebok kapitel 16 och ändna kapitlen så är det här någon vers till loven av konsten. Ja. Och loven av konsten var akkurat den samma som mamman säger vid han. Det var ung. Ja. Så hon kände loven så gott. Och hvis du blev bara på att jag för jag ser först att 5 Mosebok 16 och det sista pastoren. Ja, tog som ständer här. Det är inte så länge. Det är bara något vers sånt här. För att en konkur måtte i smått, ja. Ja. Här ständer 15 Mosebok 16 och enten. Ja. Här ständer att han ändar vi här. Vi ska ta av 6 ganska först. Men han må inte ha några hästar. Inte ända folk att Egyptalands har fått sig några hästar. Herren har sagt vittikon til må ikke fære til leien oppatter. Ei helter må han hava nekvar koner. Ja. Du så ver Jans hjärsta hans lagt til frafall. Ja. Så det här särskilt det. Och i utskriften av bøtjen og bøyblene, så her stender loven for kong. Ja, nettopp. Det stender ikke her i Jesus. Nei, loven for kong, ja. Akkurat. Det här ständer bara texten och i bøyblene. Ja, det är något som lösningen. Ja. Och att han fick mig att också om kvart ondre som ger till att vi tåas vid så fejlaj av nekvon öken och avfullkommen. Att lika väl vara varvårt och i tog som god atla jag. Ja.
Och där finner du i Rambrand 12 tror han säger det att antalliga godstyrkan och era bära herran fram lika mockara som livande heilagt godet omlet offer. Och inte ber och näsmäntan öl. Det här kommer siven ja. Och en land som vill gå till. Och ofta så slackar vi oss nästan det mer än det vanliga. Så visst är till att vi har lust till ett land som och damerna från Holten. Ja. Och så stände det här i Rambrand och tal. Hvis du läser här en 2-3 verser 3. Hur det fungerar och i löven och en tryggvand. Hur spelar det till att du är vara här där vi har ett akon om att bära och lika fram. Ja, han säger ta börjar vi här första versen och amen tycker du bröder vi miskunn Guds att bära fram likam tickar som livande heilat gode domlet offer. Hetta andaliga gudstyrkan tickara. Og ber dem ikke et som hente øld, nei vi omskapt vi ender nødjan sinnestikkere, så de kunne røyne hva viljegods i gåa domlige og fullkomna. Ja. Tøy vi nøyne mer givet si vi ein og kvann tikkere at han må ikke huksa hakre enn han eier å huksa, men huksa vi visdom med alt etter som god til å bytte ein og kvarje mål hansar avtrykk. Ja. Og så kommer detta tøye her. Ja. Hvor det han sier det til? Ja, hvor? Jo, tøy ens, og vi har nekva limer og en og likam. Men at limer har vi kjemmastarv, så las vi mange og ett likam og i Kristus. Men først, for å se vi limer hver annars. Ja, akkurat. Ja. Så han knyter øyne nekva hetta saman, a hoksa hakre man eier, hvis man ikke teker etlit til hine. Ja. Så vi eister parstar av samma likam, Ja. Och så sending som vi tar gå upp. Ja. Här tar sig ett nettopp om troafetarna. Men hur för han in och i troafetarna som levde uttryck ja. Trygg fått vissa om det som vana veror. Hebreerbrevet 1 ja, 8. Sannføring om det som ikke sast. For henne var det en gamle og fing og gå om vittspår. Så kommer han inn i alt det. Ja. Og det så inspirerende. Og vi kunne godt si at det bant fram at døven Salman levde. Ta var Jesus ikke deg. De så fram til Kristus. Ja. Men han var ikke deg. Og han vereløyde av å være fatter av noe som var ikke. Som ikke okkom. Nei. Altså ikke på samme måte. Det er interessant at vi Salmon og Jesus. Ja. Jo til at vi Davids soner, da. Ja. David færs i liften om sonen. Ja. Som skal sitte og ha seg til hans her, og i alle over, da. Men soner David som kom etter han, det var jo Salmon. Ja, det var Salmon. Men han sier ikke mer enn til 40 årene som papjans og eisen sier det. Nei. Så folk visste at det var ikke han. Nei. Og da vi så færre spåle helt fram til da Jesus kommer her, med annet her blinde her ved Jericho-veiene. Ja. Da råper han til soner Davids miskunna okkona. Så hadde hodet vi av soner David til fyllt øylandek og i falskjen og i Israel. Øylandek. Ja, det var lyfte soneren. Ja. Så jag tar pojkar av Messias. Ja. En avia. Ja. Och så att det är intressant. Vi läser i 3 kapitel för Kongabok. Affären namnet ja. Ja. Och kvar hejer så färgen finns ju. Vi nämnde kapitlen som det står i. Kvar hejer så finns ju att uppleva det så är fantastiskt sköna. Och hvis jag nu bara köjer in här för första Mosebok och kapitel 25 så sucha vi kunde gå kän och alltså David var dyrast nej då att Saul han var för en härtan och så döje Samuel. Och då en affären här ofta så flyttar han bara till Rama till Samuel. Så här var han vart och avtar i orsök att en kvar som kom profeten och där han kom med profetskap och styrning.
Och en av så ska Saul färd och ta David här. Och nu händer det att Saul kommer och profetiska bortsträckning. Det vill säga han vill lycka som fullständiga ivetigen av profetanda. Akkurat. Ja. Och han förstår också om David alltså. Så läs vapna i god han så han slappar nästa vid David. Och nu Samuel där. Och till kapitlet börjar vi. Första Mosebok, inte för 25, vi först bland där Sherman, men i allt det här. Ja, det första Samuelsbok. Förra Samuelsbok, det till här ute, och till. Nu man så där upp till alla tvåna. Ja, till att sända det. Och Samuelsbok för det där rätta. 25, det blir vi så då i Samuel. Ja, nettopp, ja. Och hatt det här minns det att jag vaknade för i hösten här. Nu då i Samuel. Och det kom stå till att ankra tajmon som jag vill gå med døye. Ja. Och det är otroligt gripande att läsa det. Så døye Samuel, vers 8, och att Israel kom samman om Syrtian och tar göra han Rama, så här som man bor. Ta för David och stå för parens öjmörsk. Och vi får läsa ta kvart parens öjmörsk. Man var fått av görhållon, och du sa inte vad det var. Du först bara sände han i röjta. Hvis du tjeck vi tog i öjmörsk. När en fråga kom. Och här hejes när Napal, när Abigail, säger en gängande, och hyran när rökta där. Och tar kom ofta ett la fyra. Så här var en vi vantar. Ja? Men nu kommer David här vid så inom vannen och blev gav vi tar och tar gav vi han. Alltså, och tar med stånch. Det läser vi här. Alltså. Och i magen var med vår som hej fär så ett gängande jag Karmel. Det som med vår var äckliga ryk. Han så tror du säger 1000 gåiter. Han rötte just att säga så innan Karmel. Med att Napal och konans Abigail. Hon var vit och vacker kvinna, men väver var herror och antor i ödlån appor och så innan. Han var av Kalebs. Och nu tar jag David ut i öjmörsen för att jag Napal klippte sig så innan. Sände han tutsa av målen så innan steg och säger vi tar färre nian Karmel. Tar det komma till Napal så hålls honom fram här. Och han är i vad värre ett la fyra David. Det är antaliga och tymliga. Samuel det gör. Och allt är inte möte och nu är det över det gå i hirarna här och så nu är det han så här få han här kan. Det tar sig klart för svenskar ja. Och han sände sig som männen där att och tar sig sett helt att det kommer till Napal var 6 till Lokko frier ver vi här frier ver vi huset och frier ver i allt och häver. Jag har frattat och röjt tjejen. Nu har vi hirar tog vi samman vid Åkon. Vi tar inte mån just tajmon och tar det här inte mån alla tog. Och tar det här inte mist alla togna vid Averia Karmel. Spilmän tognar så skulle ta själva säga det här. Och lät nog män åkara finna nej för egen tognon. Men glädje är vid kvamner hiar. Tjänar och tännar tognon och synen tognon David det här. Som tog över för i hand. Och så händer det som alltid hänt här Napal att han svärar ytlat. Och kvar är David och det är så näkvar som leipas från Herrens höjden och allt det till vårsta. Och så får allt detta vita. Och skulle jag färdigt täcka brej mot och vojnmått och slaktmått som har drivit till torr och röjda som och giver mannen till som vi inte vet hvem det är. Och så färd det bara steg och bara David på. Och öjen spänner i David alltså. Och nu ska han göra ända av hästen. Och Napal. Ja. Men så är det här är det som vi kallar njösnarar. Kona Napal. Att den njösnarar som fyllde vi som mävren bär sig ät. Och här är en som får fortäljande vad nu är hänt. Och vad nu man hänger i vid tajmen och ötlom. Och så kör han till. Ja. För jag får möta David.
Och jag hade det är så gripande att läsa att det har vi inte stått till läsa lite löften det här så här. Men så läser det som säger vi David. Ta en kommer till han. Ja. Alltså det är här ständte nu David pappa Salmon i för en här kvinna som man kan anka det löv någon nej. Uppleva för det. Ja, her stendur at ta Abigail fekk sucha David for å vita sama nir av Eslon fatla anders ut for David og bøkte sitt liærar. Hon fall nye for foten hans og sier, «Til herre, til og skilten hav». Ja. Ja. Men løv tjeneste kvinne tøyne at tala og lurte etter tøy tjeneste kvinne tøyne sier. Ja. Og så får hun forklare hvordan Nabal er. Ja. Og så sier hun hvordan du ikke måste være. Ja. Er det her? Ja. Her sier hun da. Ja. Og nu har det så satt som Herren lever, og så satt som du selv lever. Hever Herren forat her at rea blåskilt om man iver til og sjølvun at taka det rett. Ja. Og nu skal gengast heim som Nabal, fudgenutrynun og ödlun og lidja etter ter. Og ja. Hon sier så jævla nek, han lengt tala tjana. Ja, lengt tala. Ja. Hon sier vi at ta i Herren så oppfyller Herren men alt er gåa og han er lovat her, sete til høytinga i Israel. Ja. Så skal hetta ikkje være ter er fatla om, etla være Herren må innom samviske ofrier at du har lært det sæklest blå renna. Ja. Og Herren må sjálfur har tidsi seg rett. Alltså att det är så grupp och också att det går så voice och det står här i början till Lysan och en voice kvinna. Ja. Och så var den vackra trä. Och här satt den kvinnan som inte benyttar sig av sin verklighet utet. Men som lever ett sin verklighet innet som inte sast. Och ger han en mer verkra en näkra ära. Tog att här teker hon sig av Nabal och här teker hon sig av David och hon teker sig av Ötlon som är kvinnor tog som är av liv och bät. Och här är jag bo anktunnar. Jag ser hur det här var liv. Hur tull jag därför upp. Hur står sig för att få morgonmat och få husfalls undan. Och hur det här så här att tjeva till dig som det vet inte tjeva över och så forskjellig. Och allt det här. Ja. Jag har att kvinnor har ett annat omsorgande gen än män har. Ja. Det är för kvarsen rättning alltså. Ja, men man kanske har alltså det är nu generaliserar jag ja. Men man har ganska mer att iverordna att få mat och abor alltså att få pengar till mat och abor men kvinnan eller konan har alltid så omsorgande från morgonstunden av. Ja, men det särskilt så lösningen som du läser själv. Jag kan helt så säga att det blir helt hopplöst att det blir ommer. Men det särskilt lösningen som du inte läser, du läst era lösningen. Det var Paulus vär och en mövor och då var vatsvinne vi bröste och så det var av hjärtans kärlek att tycka att jag tycker inte bäst evangelium gods. Alltså jag blev så gripen det också med det här. Men okkara antar det som flörtal. Okkara egna loyvi. Ja. Och kan nittar att evangelium är loyve. Det. Men så löser han pappan över Schweiz. Ja. Att han var medeltid som en färger och använde batsvin. Det var Schweiz sitt. Det är centraftarna. Touch kanske eller Schweiz. Det här är loj. Ja. Ja, han säger här vi kunna tacka här från vers 9 att till minnas ju bror strui och mig okkara. Hur så vid mig vi pratar evangelium Guds fyrtekon arbete natt och därför onkon av tyckna vara till bira. Tider vittne og god vik for seg heila og rettviser og lastande erbor okra værmiddel tykkar som sikva, så må vita tid hvor så vidt anmynte kvann og ein tykkara eins og fægir bødensøyne og løtte tykkene av hjärsta. Ja. Og dette sørst i årtugsnån som Salman skriver om mammasøyne, og det sørst så atter i fyrre konger på tro i ta i färran så ramt. Och bäge kan stå ta ett och leta herran lika som lojade. Det var samma kon. Alltså David heter fräsar kon alltså.
att han kunde vinna han att det som han vinner, ja. Så Ja. Kvar var mamma Salmon? Det var hon själv. Batseba, ja. Och det så är det självsamt för oss när det är det. Att det var nettopp han kvanan som han har tidser fra Oria. Ja. Det är alltså man är ofta undrast att det här Guds verk vi och människor. Ja. Guds det är inte alltid filter och värre än så. Nej. Det är fullkomlighetsreglerna som vi annars var vanta och ofta kanske förlanga av för nörrorna. Ja, och hidvägen. Ja. Ta vet halta att det lukas väl chocken eller att det lukas. Ja, men det lukas ösnen tjän time som det misslukas. Eller att lukas ösnen tjän som upplevde det som Basset upplevde. Jag konkur tog henne från mannen medan han var i krutch. Och han är så trygg för kongen och tjas här. Jag tar han släpper hem, alltså vill jag inte fara hem till konen. Det är så rörande att läsa faktiskt. Ja, det var David som fann upp på för han hemmator. Ja. Fyra får han affära till konen tjas. Men han var så trygg för kongen och han var så trygg för konen, det kan man gott säga. Att det vill jag inte tacka fram om till att ta hinner ut i marschen och struttest. Och krutsch. Alltså det och på Bibeln så är det några verkliga lösningar och ofta tar jag upplevt det att de som kanske har en förståelse som alltså inte tjejlig så allt att att som de nu är bliven av Guds nåde lycklig och glad och leva ett liv som är så vackert som om att hitta och lägga det. Ja. Men liv är god till allt lukt. Det är liv börjar leva livet, något jag livet, så är det lukt. Alltså man kan säga på tammatan att från Guds sida så man är aktivt samma rensan av en skicklig hjärta som en oskicklig. Det är för god det är angemoner. Nej, angemoner. Och ta god hever rensa hjärta. Ja. Så är det rent. Ja, det är det. Ja. Och det blir verant. Och som det satt här i Apostlagärningarna 15 att han har ju rensa hjärtat här vid trunne. Ja. Lika väl som åkare. Ja, lika väl som åkare. Ja. Så och det är som vi såg att det må glömma så kvarst för oss själva. Eller om andra helter att ta god till gripin. Ja. Ta han vi såna nöje är komma en människa när och har brött hjärta och liv och allt det. Så är ja men så har vi inte liv till att känna kvar annan efter hållten. Det är rätt. Ja, och det är det som vi har fram så att det här att fan känner vi. Ja. En som kommer till Sikva Jesus, han fattar av nutchen och som letar till att hämta som står här och som ständer här och i tidsbrand och tror i att här han nämner berg vid förra ja. Berg enterföringar och enter nutchanar och hela andan så att människa som lever och enterföringarna och det kommer att inte göra till och letar sig enter nutcha då det den samma ante som fötte dig som är god som enter nutcha dig att man blir näka som god bestämmer för jag ser det vi på en handamata. Ja. To tjevet i över till att bliva som han har attlat här att bliva att han var fötter av nutchen och det gamla färre och det gamla var det nöjt och allt är där från god till sidan som oj Kristus samtidigt med sig själv. Ja. Ja. Det är fantastiskt och det är en jag vet inte bara en händing och något som Jesus anlägger lärsvän så innan. Ja. Och det är i Johannes 13. Ja. Om fodatvatten. Jag nämnde inte förresten. Ja. Men är helt enkelt det är så omedelig talent, ja. Och vi känner ju så om och Jesus ska vaska Petrus fötterna. Och han vill inte. Han noktar, ja. Och ta sig Jesus och vi han vask ett här inte fötterna. Ja. Så helt inte lot samma vimmar, ja. Och ta blir Petrus eller ivrig, ta ska allt vaskas. Nej, säger han. Tid är det regner, men det är bäst fötterna, ja. Och tar vi så hux om
och kvar det kontaktpunktet jag födseln där. Det Jörgen alltså. Det här och vi som fullkomna rein människor vi att dolka om födslar tror vi det har kontakt. Vi Jörgen, vi hemmen här på inte. Och för Jesus så kunde han inte låta Peter komma in i sitt liv. Nej. Vi sitter med födsel. Nej. Du så tolkar han Jesus eisen, ja. Och du vill det Jesus släppa att vaska Peter om födslarna, ja. Och lägg så mest till kvart som Jesus så säger. Ja. Han säger här att så som jag har gjort vid tikkon skulle tid eisen göra vid kvar annan. Ja. Och det är så att man alltså man damer inte ritualer men vi ser ofta att dopen är ritual och att brevbröd är det eisne och kanske inte i frikyrkehöp man ser det som näkt men man huxar det lika väl da. Men det är så ett ritual kan man säga så vi ångar det har tid till okom. Ja. Det ska kanske få pinligt och få flows lite. Men jag var att man. Jo, andaliga. Ja, andaliga till alla. Ja. Paul, hvis du har just ett eller annat. Mot mer alltså som du avskar av här hemsens ungkvar ja. Så klarar jag inte att ta emot där. Nej, det klarar jag inte. Och tar det inte twin uppåt. Nej. Att rensa dina fötter. För jag kunna komma in här. Ja. Tar det min uppåt. Ja. Att rensa dina fötter. Alltså antalet till alla. Hade vi så bara haft alltså antalet myndna klart för och så var så redan jag vunnit. Jag känner att från Elvita Arne är alltså vitande alltså om allt som man säger så säger forskjelligt som Elvita ja. Långt och tar inte pappa är rätta. Inte rätta då. Han säger nej. Säger han vi och nej. Allt man tror jag ringde ner så han var lika så nian för men han var lika som alltid framför mig lika väl. Så säger pappa nej. Att det var inte omgå sinner. Och så säger han något gott om de samma människorna som vet att det har några sagt kärliga ting om ute. Och så vaskar han det väck. Alltså han rör sig och kom fyra att huxa. Det som vi tar också Arren. Och huxa på samma som han också. Ja. Och jag upplevde det just när han snackade med han och hese med Arren. Han var av center. Jag synte så läs han rände jag för äldre pappa. Och pappa blev ångar Hitler alltså han rörde sig inte alltså. och så ser han hända mannen. Han lukar som är stort av pappa och så lukar som han gammal lukar som losing eller så tvåst. Ja. Och så flyttar han med allt som räck och så ser han hända mannen han var dröschen. Att hvis jeg har gjort det nærkast, sier han, så måste du ikke slå av sånne som för det. Men du kan godt slå av meg. Og alt jeg tar bare kjente så vel, så brast hesten til å gråta. Og sier hese i årene, skulle jeg slie til Olof, til som alltid var så gode med, ja, her det, sier han. Og var stod hvor jeg gode, og han bare gråt. Alltså han som han snackar om vojnet jag vet inte vad det gör så att bråta lov och allt det där bråta det är bästa som finns och hålla sig så att kunna hävna sig innan att gå men du får skämt innan att gå så ser han slå med sig han gå vi ser jag så skulle är slie det Olof som alltid är gå med. Nu var det inte. Och han fängade det. Han bröttst. Alltså det är otroligt värt. Och sivvänja då. Men hvis du har en av oss sivvänja som kanske är negativa om allt. Det är som ja. Det tålas ytla att andre blir röst och kanske lunches det själva att höra och gott. Så utlöser han som kan. Han säger bara att lön är ett för ett. Nej. Ett lätt inte vinna ett nej.
Vinn hit ettla vi gå. Ja. Så vinn hit ettla vi gå. Och då är så pura bort och det. Alltså var det samma personer som nu står här och grät? Nej. Hatta var personer som var i mannen. Akkurat. Så nej. Ta verklig person. Ta verklig person. Så. Ja. Ja. Jag kom så sagt i löven när vi hämtade manager och han kom till tryck och allt det här och ja, det var helt otroligt alltså. Kvarta löjer till taj och vi vet vi bor sitter och äta och här är det fetrar som kommer täcka det upp så bötten uppleva ser man vi tar imon av öron och få att att blåa till siktning alltså. Men ta inte lycka då igen. Så det är ett öde hjälp att då är vara under. Ja. Så nej. Jo. Och det är till en otrolig siktning av våra gåvor. Det är människor. Ja? Och Jesus säger att här i Johannes första kapitel, första Johannes brev, ja. Att han säger att han som heter brorson. Hur är det ständer? Ja, första Johannes brev, ja. Ja, han som heter brorson är. Ja. Det ständer näka här som är alltid över näka vi har det att göra som vi akkurat nu snackar om. Ja. Kvart är. Vi stod här. Han säger här i vers 11 för Johannes brev kapitel att men han heter brorson är myskren. Ja. Och gånger myskren. Ja. Och vad ska han för? Nej. Du myskre har blinda egen så här. Akkurat. Ja, myskre. Ja. Myskre och det ständer om att myskre skilter det inte. Alltså myskre skiljer inte när. Alltså. Och i myskre och jag som myskre någon att häta. Att ta det här stå koppla från att skilja vad händer. Och det är bara att det goda som kan Herren själv. Ja, det är så som Johannes sätter upp här så är det faktiskt den eller. Ja. Och det är som Jesus säger vi rycker onklingar, det är bara en som är god, ja. Ja. Och det är gott. Ja. Och men vi Jesus så är han ju kommit in i våra liv. Det alltså ganska Guds vi Jesus Kristus vi hela andan är flott in i oss. Ja. Och här är det så kan liv är det vi lever. Ja. Liva vid till liv Guds kärlek ettla och äkna. Ett vers ettla som vi också har första kapitel första Johannes brev vers 6. Ja. Sia vita vi då samfälla vi han. Och livet myskren om. Så likvar vi ger det sannolikt. Så ser vi som är kända vers, ja. Men livar vi till ljusnon, alltså han är i ljusnon. Så har vi ett samfälla kvar vi annan. Kvar säger Kai, han och är. Upplever Jesus sådana hans rönsar och för alla käntas. Det är otroligt många det här som bara Ja. Alltså livet ljusnon. Och att sia vi tar samfälla vi han. Det är många det här som bara Ja. Och sia vi tar vi har vi sin så tar vi dock själv och sannolikt inte och jag tar vi sin trockare den trofasta rättvisan. Han fyrir ikke over åkken sintene røtter for alle gjør det. Og sier vi at vi tar ikke sintene og gjør så gjør vi et handliknere, og han sa vi ikke verande i åkken. Er det 20 år? Ja. Altså at det her tar man ikke kjenner han, og tar man kjenner han. Ja. Og tar du kjenner han, så alt gjort klart for at nå kan du stå inn i ljøse, og tenke med til honom og oppleve at det største ånter som du nærkere til å oppleve løgnen, til han være fattor av nødt. Ja. Og være han ikke fattor av nødt, så kan han ikke kjøre rødt. Nei, det er det som det er nødt, som Jesus kommet via. Ja. Og det dette nødt, løyve vi hele andan. Og han sier her, tenker av begynnelsen av første Johannes brev, at det som vi er fra opphavet, og det som vi har hørt, det som vi har sett, vi jo nokkere, det som vi sko av og henter okkara nomo vi, det år livsens vi taler om. Løyve var åpenbæra og vi har sett det. Og vi vittna og kunngjera tikkun løyve hit evige
som vær tjafæren og vær åpenbæra okkom. Jeg tenker det 3 verset vi, ja, 8-4, til som vi da ser og hørst kunngjøre vi tykker vi, så eisne tid kunne hava samfella vi okkom, og samfella okkara vi færen og vi sånne hans av Jesus Kristus. Hetta skriva vi tykker for at glede tykkere kan være fullkommen. Og det ikke større glede i løvnen enn at det er samfellet, som det er hele andre samfellet, vi færen og vi sånne. Og til det som han er så opptatt av at få åkne være i harmoni, og samle og vi til løyve, til gledene som han har lagt i åkne. Og tog blir, og til sørste så er det tydelig her fra første Jansa brevet, at det er så avmedelig tydelig for hver enkelt av åkene, at vi hver og synne leie livet og asannan. At vi ikke krekkvåken en under, til faktisk myskri til å ta vid røyna at røntja sannleikan til oss sjølven, og oss sjølve, og sige jammen astoveit, og røyna omskilt okkona, i stedet for at være i ljøsnen, her som alt og for god ikke mysker, altså. Han ser jo alt, og det som hjelper okkon det asannanen, ta vid, man kan nesten si at det egna barm, eller ta vid, vi sutja okkar egne støve, og så jamen, han støven ikke fortapt. Om vi kom inn i ljøse, her som blå Jesus her viskar, og renser det. Og det sier han i brevran 12 og enten av kapitlene, at han sier her i vers 8-32, men i rettvis må en skal leve av trygg, og 16-8, det er salmen ikke stokket til han sa. Nå, hvis det enda er her, så er det kjøtt at man gløyer ut igjen. Altså, det vet jeg. Så sier han, vi ikke at høymene sier såntan til fortæping, men at høymene tryggva salen til freds. Ja. Det er bare ikke åren han for inn, og det som vi nevnte i Jan, det tryggva fotvis, og det som vi vana ved samføring, det som ikke salt. Ja? Og jeg har alltid hatt at hvis du ikke følte det der, jeg leser skriften her, så følte du det ikke. Det tar vel alt og næka som manglar visse til som bare gjerne vilt være. En tryggvand. Altså, du ser det, og du heldig til at du gjør noen via livet rett, nære nøyta, og skriftene lærer bare til. Ja, stå i iver og marsje, stå i omtid det, sier han i sannsyn. Ja. Og frelster du ikke sant? Det hatta som god elskar at du teker lyfter til honom som det at han som tror at sånne hever av et liv. Ja, så er det. Og ta oppstendig denne glede med den enkle gods. Ta oppstendig glede i himmelen, den sindere som venter i. Ta gleden så fantastisk. Jeg har fortalt om til kona som kom til meg når jeg gjør det for. Spurte om pappa levde, og jeg sier nøy. Han tar jo 25. Så etter verden har jeg sinter 18 og 2000 alt. Så finner jeg gråta og sier til henne, og mamma sier alltid ved meg at jeg skulle fortelle det. Tog jeg at det gjør det så godt at man fikk vite noe godt. Og pappa kom inn her, vi omkring været fra Timmerland Ronavøk, og hun var så utrolig og lukkelig. Tog jeg at Tjona lærer ikke, og nå atler jeg bare at koppe alt det av, va? Og pappa var omgant i denne videopassoren, at jeg bare koppe av, va? Og han har jo så sett seg ned og sier, nøy gava, 4G, og da virker jeg sånn ikke på han, men han sitter og tar seg ved igjen om disse 4G-øvelsene som Jesus 4 tar, men da vet ikke hva det gjør, altså. Hva er det 4 gava? Det er lentende krossen. Og hva sier Stefan sett om det han sier Jesus, og legger det til at leta ikke alt av fjeset sin, det støyner med, ja? Samtidig som, og i andan han får hjemme i dårdene, til stendt, så savner jeg at han har sagt, og ble frest. Jeg ble plutselig, og satt.
Men pappa fick inte ta vi. Nej, pappa visste inte om det. Att han var bara så att han säger det som han attläser. Och han har ångat det att rack mal alltså. Det var inte honom. Och så fyra kommer att pappa att men han lyckades vara nog så fri alla tiden. Och så kan gå här och pappa dör och så han färden hem och jag vet inte om mamma var färden ta öst. Det var inte men mamman hej så ljuga vi igen om mig till att fortälja inte nu det för sent. Så fick han ånga att jag vet att det ser med. Så säger så nu klarar han sig mer. Ja. Så när stäcka glädjen i himlen alltså. Så säger Johan var ett alltid säger. Vad säger du? Du sagt det. Jag säger jag visst inte där för nu säger. Så säger jag men när halt du glädjen i himlen stäcker upp att du kommer att känna Jesus. Och så stäcker jag. Ja. Vi var inte som att den gången när jag själv något att det var jävla för råd. Det var för en ontan. Det till helt onka till upp. Så det pappa kom hem. Då kom han in i glädjen att jag tror kommer att känna Jesus. Och så allt det som hände i 18 jag tog plus gåve mannen och för att göra något över. Han gav att göra något över. Du kanst inte göra värre än inte göra något över. Han köper med och tröttar hem. Och allt det här är sånt. Och för att göra att han har vick och tvärvick rattarna sidan. Kan det hänt vi där? Då kom han löst. Ja. Så vi ska gå. Ja. Kvart 20 och nu var det berge. Och mitten här låg en skillnad och hatt. Mitten tejberg. Ja. Och skillnaden från god låg östen här och hatt. Tog jag att det var inte kom. Ja. Så en kärleks användning. Ja, en kärleks användning alltså. Hvordan jeg kan gjøre om seg, og i løven og ikke ta hjemme og sitte og gråte, og ikke finne utvei, sånn. Det er det myskere. Det vet ikke hva det er for dette om, sånn. Og sånne tilstandene er rævlige, altså. Ja. Mennesker er lukkelige, ja. Mennesker er myskere, er ikke glede. Nej, det är alltså han säger ju här att det skriver till för glädje tycker ska vara fullkomna. Akkurat. Så i myskron är inte glädje. Ja, här är inte glädje. Och ljus nu här är det glädje. Här är allt ljus, och här är inte myskor. Myskor är inte ljus. Det kan inte vara det här som ljus är, så. Släpp från det. Nej. Det är väl säkert sitt här i det att han alltså jo det kan det täcka trend som till öster i bröderna ett. Han finns inte långt här framåt han tar sig om först om Apel. Så sen är en nog. Och så får han säga att det åttan trycket om att takna skot. Det är han som står ju framför god vers 6. Må tryck vad han vad han löntar så må tryck vad han är. Alltså det är inte alltså du kan stryka så men du pjör sig äntligen över halt. Du kan trycka där för samförstånd. Det är visst till. Det kommer ju. Och så ständer det att Abraham och så löser han Abraham i 20:e versen att han väntar i stegen i fasta grundvall och för spitsmästare skapar ju god. Vi tryck fick östen svara kraft av grund att hon var färd om han altor. Så hon rakte han trofastan som är lovat till oss. Här kommer tryckven in alla tøyna. Ja. Det är 8 kvarsta. Och så säger han här. Tøy fick östen ögon och utliva vår vär. Kom som stjärnan himmelsens mån och som santen vid sjövarstrand och i hotelljan till här. Så kommer det som jag skulle säga i kyrkväldet ändan av det som jag säger ta. Och i trygg döja till hese. Åttan här finns det som lovar här. Men det ser ut att längt på större halsa av tøy och jatta av att det var främmande utlänningar i hjörn. Det som säger så visar ju här vid att det låg ett fädraland. Och hade det malt vid landet som det var kommit ur, hej ju bara ta emot hela för att det här. Men nu tror jag att det är ett ännu bättre till himmelsk.
Tog skammas god ikke vi har kallat godtarra. Han är ju just time stær till röja. Ja, det som är takt. Ja. Han är ju just time stær till röja. Alltså det är halt den standard ja. Och vi tar oss och se vi tar och tankar om allt. Och vi tog så ofta ut från att som vi upplever dagliga att en hus vill ha byggt. Och så det är liv så flyttar man en oj och så framvägs. Ja? Men ta i färdas vid Kai. Så säger han alltid till han talar med till Kai Johansen. Ja? Han säger till att nu tror jag dig efter en bättre till himmelsk. Så ska man skota inte vet dig. Jag kallar det skotare. Han hever ju just time städer. Och så säger han, och när gör det han stägen? Det var Golgata. Ja. Och i uppröstningen var allt uppfyllt. Ja. Så jag tog han och vissar och satt jag och vissar, alltså tillståndaren, tjocken är det. Nej, stövan är och i Kristus. Ja. Det är, alltså vet du, det är hade minner också ju att jag stod i hans fyrstan om att han ska göra ställa ja. Men i huset eisne till att vi det inte bara framåter men att gå långt här just och ett stär man kan säga ett samfällagsstär kan vi det samma vi honom allt ja till här eisne ja till här eisne ja om det säger Kai att det är att han får borstor det är inte samma som att han får höj. Nej. Han får borstor för ja. Akkurat. Han var borstor och varför han borstor? Han får bort från gote. Ja. Och han var dejor. Ja. För att tacka dig som var dejor så inte missar upp att det är han. Ja. Alltså det är otroligt att anden teker av Kristus och konjurakne, så han. Helt visst. Ja. Ja. Ska du börja bönsa Jakob Paul? Ja, tack för att vi inte har. Kunna sitta här och ha det i ett la 17 past. Och tacka till er för att ni står ryck och nej mot Jakob. Tacka till er för att du är bara år. Tacka till er för att ni böner. Och här är nekvar här. Bäge. Och evangelien här. Och så finner vi där att i bröven och tar tøyner apostlar och i antan och bia och skriva bönerna nyer, Herre. Och Herre, det är underfullt att vara att han, och vi har det här tid. Det är underfullt att vara fattig av nödjan och kunna uppleva dessa ändrar nödjanar, lejerna som finns då i. Löven och samman vid här. Nu vid här hade jag en stått att i bära där avväxt. Skriva ständer att det är nu vi tar avstockare. Och så löser han där och genom en äckliga känton människaligen årafettlig och änden är det av ett liv. Men när är så tann änden, det är de kan jag finna. Så tack för det här och signa till och kontroll som sitter här och signa till oss att lockare kära kvart är stött. Signa till som standar fyra här som värstjött, till som viskar in och i detta sendenätet och det har tidigt upp och det har sent alla tøyene herre. Signa till och detta bära ryggen avväxt och görstna människor. I Jesu navn, amen. Amen. Så var här parten av Hjertamal kom att enta, og vi tror Anja Hansen, som ikke satt der av skjermen, at hon er 18 kameraet, men hon ikke er så var Anja Sudja. Så Anja Hansen og Paul Ferre, og jeg selv Daniel Doljakka, så vi takker for dere. Tusen takk for